Vi ska denna gången testa att programmera Sphero med hjälp av blockprogrammering. Och här på startmenyn så går jag på vänster sida och trycker där det står program. Då kommer jag in i bland mina gamla program om jag har några. Nu är det tomt här, jag har rensat. Trycker jag på plustecknet längst ner till höger så får jag upp att jag får först skriva ett namn. Jag kallar den här nu för en kvadrat, för vi ska programmera en kvadrat. Och programtyp, den ska det vara block och den är markerad. Och roboten ska vara sfär och den är också markerad. Då trycker jag på skapa. Så, nu kommer jag in i programmeringsytan och då kan jag se att längst ner så har jag olika typer av block. Det är som kategorier, vi har rörelse, vi har ljus och vi har ljud och så vidare. Här kan jag helt enkelt se att under rörelse så finns det massa olika då som jag kan använda mig av. Och beroende på vad jag vill göra så får jag välja kategorier där. Nu har vi tänkt då att vi ska testa att få våran Sphero-robot att röra sig efter ett visst mönster. Och för att styra den så hittar jag det mesta här under rörelser som är den första kategorin. Jag kommer att dra blocken här från nerifrån och så in här på programmeringsytan. Tar jag med mig något som jag inte vill ha så kan jag dra ner det här och slänga det igen så. Det jag vill göra nu det är att min Sphero ska rulla. Och den ska rulla så att det blir som en kvadrat. Vi kommer göra ett program först som kanske inte är helt optimalt och så förbättrar vi det sen. Så det första jag vill göra det är att förstå liksom det här blocket, hur funkar det? Och det står rulla och då står det 0 grader där. Det betyder helt enkelt att Sveron den vet liksom rakt fram är 0 grader. Hade det stått rulla 90 grader då hade den svängt åt höger. Och hade det varit 180 grader då hade den rullat bakåt och så vidare. Så då får jag bestämma liksom åt vilket håll ska den rulla. I hastighet klickar jag på den nollan där. Då kan jag själv styra här och liksom vilken hastighet den ska ha. Och under då har vi hur lång tid det ska ta. Så för att styra riktningen kan jag klicka på den första där. Och då kan jag dra i den här för att man ser åt vilket håll den ska köra då helt enkelt. Så nu tänker jag mig att det ska bli som en kvadrat. Och då behöver jag ju ha att den ska rulla 4 gånger. Första ska rulla 0 grader för att den ska rulla framåt då. Hastigheten tänker jag att den kan vi tar inte för snabbt här, utan jag sätter den på ja, men ungefär 40 där. Det spelar inte så stor roll. Den ska inte köra så länge heller för jag har inte så stort rum här som jag kör i, så jag tänker att den får köra i en sekund ungefär. Nu kan jag ta det här blocket och lägga här vid programstart, så trycker jag nu på start, då kommer den göra det här. Så nu kan jag testa att trycka på den gröna start här uppe om jag vill. Men jag ska göra så att det här är liksom första rullningen. Nu vill jag ha fler sådana där. Då kan jag antingen ta en till och dra in så här. Eller så kan jag sätta fingret på den och hålla inne. Och då får jag upp den här som heter duplicera. Så den väljer jag. Och nu har jag en kvadrat 4 sidor. Så jag kommer behöva ha 4 sådana här block. Så jag duplicerar och gör det 4 gånger. I det här fallet så vill jag duplicera för att då stod ju redan hastigheten där och tiden var inne också. Det som ska skilja sig åt det är åt vilket håll den ska rulla. Så den första den får rulla 0 grader för det blir framåt. Nästa block då vill jag ändra den så att den kör åt höger istället. Så då säger vi att den kör i riktning 90 grader. Det tredje blocket ja, men då vill jag att den ska köra åt neråt så att säga eller tillbaka. För att få den tredje sidan på min kvadrat. Och den sista, då vill jag att den ska köra åt vänster. Så nu kommer den köra först framåt under en sekund. Sen åt höger en sekund. Sen bakåt en sekund. Och sen vänster en sekund. Nu kan jag trycka på start för att testa det här och så ser vi hur det går. När jag trycker på start så letar den upp då så att vi har min robot där och den är ansluten till den. Det går ganska så snabbt att ansluta och när den är färdig där så kommer jag tillbaka in här
på programmeringsytan och trycker nu på start, ja, då kan jag följa liksom hur kör den här. Då kan jag se att den kör, ja, men det blev ungefär som en kvadrat där. Det finns en grej man skulle kunna förbättra här då. Och det är ju att när den kör här, när den har kört den första sträckan, så har den ju lite fart där, så den vänder ju inte riktigt direkt här. Så skulle jag kunna förbättra. Jag trycker på stopp först förresten, så att den så. Det jag skulle kunna förbättra här, det är att lägga in en liten paus efter varje gång den har kört liksom en sträcka. Och för att hitta paus så får jag helt enkelt gå in under en annan kategori, och det ligger under kontroller där. Och i det här så heter det fördröj. Och då vill jag ha en sån egentligen efter varje gång den har kört. Så jag kommer behöva ha tre stycken då innan den är klar. Jag behöver inte ha någon på den sista. Och jag tar och ändrar den här fördröj till 2 sekunder. Att den pausar lite emellan där. Och då kan jag dra den så att den lägger sig emellan på det sättet. Och jag tar nästa, skriver 2 sekunder, och så vet jag att jag ska ha en till. Så jag håller in i fingret och duplicerar den. Och så lägger jag dem här så. Testar jag att köra nu igen, så ska vi se hur det blir. Jag kan testa att ändra min hur länge den kör också till 2 sekunder om jag vill ha lite. Nu blev det 12 sekunder, jag vill ha 2 sekunder. Så blir det en lite större kvadrat. Så jag tar och testar och ändrar det. Här är det ju valfritt hur man vill göra såklart. Men nu provar jag mitt program på nytt. Trycker på start och den kör. Där nere där det står live sensordata, där ser jag ju hur den kör. Och i det här fallet så kanske det blir en lite snyggare kvadrat. Så man ser ju både den här live-datan och man ser även, ja, jag ser ju hur det blir här framför mig, men det ser ju inte ni. Så jag var ganska nöjd med den kvadraten faktiskt. En kul grej man kan göra upp till, det skulle kunna vara att även se till att den byter lite färger. Så det kan man ju testa i det här programmet. Och det hittar jag under kategorin ljus. Så trycker jag där. Då finns det lite olika saker att välja. Men en sak man kan ta är den här primär LED till exempel. Och lägger jag den någonstans där jag vill att den ska ändra färg. Till exempel kanske jag vill att den från början ska vara gul. Så kan jag ta en till. Och så lägger jag den efter att den har kört första sträckan. Trycker jag på färgen så kan jag ändra till exempel till röd där kanske. Och så tar jag efter nästa sträcka så vill jag att den ska bli grön. Och så tar vi efter den tredje sträckan får den bli blå, och när den har kört klart där, då kan jag testa och låta den bli lite lila kanske. Så, programmet är likadant förutom att nu kommer den byta lite färger också. Och här är ju fritt fram att testa sig fram, man kanske vill kolla vad betyder den där stroboskop till exempel. Så nu är du redo att testa, så in och programmera och kör.